här är ju lite hårdare den här frågan. Din farsa, han gick bort för några år sedan och du har varit väldigt öppen med det. Och vad tycker du att, alltså hur tycker du responsen har varit? Men också så här, typ varje gång jag släpper musik, ja. Varje låt jag har släppt, ja. Har jag tänkt den här kommer floppa. Och då automatiskt sätter jag mig i en sits där jag förbereder mig för misslyckande så jag inte ska må dåligt av det. Okej, nästa fråga då. Vad är det som driver och motiverar dig? Alltså till att jobba eller YouTube, whatever, allt hela ditt liv. Många tror att det är utseendebaserat. Mm. Alltså på hur man ser ut, om man har bra självförtroende inte. Jag tror inte det, för att jag har aldrig varit snyggast i rummet. Jag har aldrig varit... Jag har alltid varit tjockast i rummet. Men jag har alltid haft bäst självförtroende i rummet. Yo, jag heter Alice Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shoot. Har du sett min munspel? Hej mina damer och herrar. Fan vad kul att ni är tillbaka på kanalen. Och fan vad kul att du är här, Mr. Mohammed. Bror. Välkommen. Bror, tack för att jag får vara här. Fan, du har blivit bigger nu alltså. Jag tror inte jag får joina den här kanalen. Bror, min kanal är din kanal. Bror. Fan som, säg bror igen. Men fan är som Anis Ahmed Demina. Fan, du börjar spara skägg, mustasch, vad händer? Jag har fått såhär raggar, du vet den här. Alltså, jag på gud, du ser ut som Johnny Edling. Lyssna grejerna. Jag var ledig en vecka nu. Det finns inget att göra sig snygg för. Man behöver inte duscha. Man behöver inte raka sig. Man behöver inte göra ett skit. Man får vara så ful, du vet såhär, äcklig alltså. Ni kanske känner igen er. Jag vet inte. Idag är en väldigt speciell video. Jag brukar göra intervjuer på min kanal. Nej, intervjuar... Olika människor och så. Och idag så jag har ett samarbete, en kampanj tillsammans med Nelly Mann. Så att den här videon är sponsrad och i samarbete med Nelly Mann. De har en kampanj som heter Real Man. Där jag svarade på lite frågor och vi plåtade med och så här. Där handlar om, vi ska intervjua mig. Så som jag intervjuar folk. Men vi ska prata lite om matchkulturen, lite hur jag tänker. Och det kommer, jag vet inte om det kommer vara så här, om det kommer vara så jävla seriöst. Alltså, kanske kommer, det kommer ju vara lite seriösare. Det är klart. Än mina andra videos. Öppna upp dina känslor. Ja. Ja. Och vi har lite frågor som jag tror många av er kommer finna intressant. Och det är en sida med jag brukar visa men inte kanske jätteofta. Och i och med det här så slänger vi in en skön influencer rabattkod som heter Anis20. Så får ni 20% rabatt på all drip från Nelly Mann. Kolla på den här hunden, den är från Nelly Mann, hur fet. Det kommer finnas en länk i beskrivningen till kampanjen. Och med det sagt så har vi fått 10 000 likes kanske. Jalla, 10 likes. 10 likes i min laxas, bror. Och prenumerera på kanalen och allt sånt där. Och nu är det din tur att ta över showen. Jalla, vi kör då. Tack så mycket. Hur mår du? Bra, bra. Fan vad skönt alltså. Alltså ingen har sett det här med Anis någonsin. Den här videon är mycket viktig alltså. Och de här frågorna är viktiga. Ja. Jag kommer kolla lite åt sidan så ni vet alltså, så ni inte tror att jag är så efterbliven. Men jag håller, det för jag har frågorna här. Samir har förberett lite frågor. Ja. Okej, första frågan till Anis Don Ahmed. Okej, du är jävligt öppen och ärlig kring dina känslor, bror. Svar ja. Ja. Har du alltid varit det? Ja. Jag tror att jag insåg jävligt tidigt, framförallt på sociala medier men också i livet överlag, att ärlighet först och främst vara längst. Men också att det är så här, viktigt att vara sig själv. Och så som person som jag är väldigt känslosam. Jag känner mycket, jag säger alltid vad jag känner. Och saker som jag tycker är jobbiga vill jag prata om för att det brukar få mig att må bättre. Så att jag försöker egentligen bara alltid vara mig själv till 100%. Mycket bra alltså. Jag svär, det är därför du lyckas, bror. Man känner, det här är samma känsla som att se en in YouTube, men fan leker jag. Varför tror du ofta det är svårt för killar att prata känslor? Det är väl för att det är så här, jag vet, det är väl så här, i samhället typ, så kanske känns det inte som att det är så jävla manligt att prata känslor. Men alla, alltså jag tror att, jag har ju aldrig känt så. Nej. Jag har aldrig känt att det är jobbigt att prata. Inte jag heller. Tvärtom. Det är liksom, jag tror att det är bra. För att det är riktigt att våga liksom öppna upp sig. Det är viktigt att våga vara svag. Ja. Framförallt när man som oss som liksom är
män på sociala medier. Men det kanske är så här, vet, folk tycker det är så här, att det är klient, vet, man är inte match, ja, man är inte tung om, men det, man, om man snackar. Ibland, mm, jag tycker det är så jävla viktigt att liksom visa att man är människa. Exakt. För ingen av oss är superhjältar. Nej. Vi kan inte flyga, vi bajsar som alla andra. Snälla, jag har gått in i väggen 8 gånger det här året. Jag har hållit på att dö 15. Ja. Och det är det jag menar. Ja. Och jag tror det är därför det är superviktigt. Så att om, ja, du vill prata om dina känslor, gör det. Shoot. För att man mår bra. Eller jag mår i alla fall bra. Så, ja, kan jag inte prata för andra. Men jag tror också mycket för att det är lite så, det är, alltså, så här, samhället är uppbyggt. Kanske. Mycket möjligt. Okej, bror. Vad innebär det att vara real man för dig? För mig så... Jag vet inte. Så här, jag tror att det här är eller lite... att vara en real man. Alltså för mig så här, en riktig man. Ja. För mig så är det 0% utseendebaserat. Utan det är mycket mer på vad man har för värderingar. Och hur man för sig. Och så att man, typ om man pratar med pondus. Jag tror mycket också så här, för mig är det också så här... Någon som brinner för något och gör allt de kan för sin dröm. Mm. Alltså man vill någonting och man gör allt som krävs för att få det. Och också så här, det, ta hand om dem som är runt sig. Och, vi, och så här, alltså behandla andra med respekt. Vara någon man ser upp till, vilket jag tycker är så bra. Mm. Det för mig är en riktig man. Alltså förebildsgrejer. Typ. Men också liksom så här, det, en, för mig är någon som ger upp. När man egentligen... Alltså, om när det är hårt, när det är hårt. Ja, eller, när, den som tar sig igenom tuffa tider, ja, typ. Ja. Det är svårt att förklara. Nej, men jag fattar det alltså. Jag, för mig är det så här, jag bryr mig generellt inte om vad folk tycker om mig. Då hade jag inte varit där. Nej. Och det tror jag du också kan relatera till. Men jag tycker det är asviktigt att liksom komma ihåg att, eller så här, jag vill ju att folk ska kolla på mig och känna, shit, det här är bra människa. Ja. Det här är en riktig man. Ja. Och jag tror att man kommer dit genom att vara genuin och vara sig själv. Vara sig själv. Exakt, exakt. Tro på något, stå för något och jaga sina drömmar in i det sista. Jalla. Jalla. Okej, okay. Mycket viktig fråga. Okay. Har du bra självförtroende? Alltså, ja, jag vet inte riktigt varför, men jag har alltid varit överviktig. Alltså, jag har alltid varit en knubbis. Det har alltid varit den jag har varit. Och jag har alltid så här stuckit ut. Ja. Jag syns och hörs och så. Alltid varit så. Det var en grej jag får lägga till. Jag såg faktiskt här om dagen. Du la upp en video på Instagram. Du bara, jag är så fucking snygg. Alltså. Så gick du utanför dörren. Och du var fett snygg också. Som en chef. Alltså. Jag svär. Alla, när jag går utanför dörren, jag bara, oh my god. Alltså, ja. Folk kommer skratta åt mig när jag går ut. Men, jag har skit. Alltså, det går i och för sig upp och ner. Men fan, det där var ändå tungt. Alltså. Men jag tror att så här, många tror att det är utseendebaserat. Mm. Alltså på hur man ser ut, om man har bra självförtroende inte. Jag tror inte det, för att jag har aldrig varit snyggast i rummet. Jag har alltid varit tjockast i rummet. Men jag har alltid haft bäst självförtroende i rummet. Men är det inte självkänsla och den där skiten? Jag kan alltså inte den där skillnaden, självkänsla och självförtroende. Alltså så här, det är bara att liksom, jag har alltid tyckt att jag är värd minst lika mycket som alla andra. Även fast folk kallar mig fet och tjock och ful, allt det här. För att jag vet att jag har lärt mig att självförtroende och självkänsla handlar inte om vad någon annan tycker. Mm. Det handlar om vad man själv tycker. Mm. Och jag svär när jag kollar mig i spegeln, jag tycker jag är snygg. Jag svär, du boss. Alltså, lär mig fan, lär mig, ge mig. Och jag tror att man kommer långt på det. Och det, är så här, det handlar mycket om vilja och inställning. Och jag tror så här, oavsett vad du heter, hur du ser ut, inget sånt spelar roll. Det ligger bara hos dig själv. Mm. Bra sagt. Tvekar du någonsin på något eller känner du dig svag? Ja, alltså... Jag tvekar på mig själv ibland, men det handlar mycket om att jag känner mig så här, tveksam och svag även när jag är utanför min comfort zone. Alltså när man är någonstans där man inte är lika bekväm som här hemma i mitt vardagsrum. Här med en kamera i mitt ansikte, ingenting är ett problem. Nej. Jag vet exakt vad jag håller på med, hur trygg som helst. Mm. Medan jag ställer mig och rappar i Nyhetsmorgon. Och det är 5 kameror, det är helt annan miljö. Det är liksom så här, det är lite ut, det är inte utanför min comfort zone, men du fattar vad jag menar. När jag tar mig an en utmaning, då kan jag vara rädd och jag kan tveka. Eller som när jag bodde i Dubai och inte kände någon och åkte själv till nattklubbar och pratade med folk. Det, då var jag rädd. Alltså jag var livrädd. Jag var så här liten. För mig som större man, det är inte ofta jag får känna mig liten. Mm. Men där känner jag mig fan lite som en. Men du gjorde ju värsta succén där också för fan. Ja, men det var ju för att jag tvivlade och var rädd, men jag visste också att så här, om jag klarar det här då växer. Jag har aldrig vuxit så mycket som människa som under min tid i Dubai. Tungt. Så att
det är klart att jag tvekar. Och jag tvekar på allt, tror jag. Alltså såhär, typ, jag redigerar mina videos själv och allt det här. Det är inte för att, alltså det är inte bara för att jag tycker det är kul, men det är också för att jag vill inte förlita mig på någon annan. Nej. Jag vet, att om, jag gör det, då blir det så som jag vill. Ja, exakt, exakt. Och det blir jävligt bra, med tanke på dina, är det inte 400 lax då nu? Jo, 400. Shoutout till er. Men också så här, typ varje gång jag släpper musik, varje låt jag har släppt, har jag tänkt, den här kommer floppa. Är det så? Ja. Ja, du tänker så. Och det är för att det betyder så jävla mycket för mig. Och då automatiskt sätter jag mig i en sits där jag förbereder mig för misslyckande så jag inte ska må dåligt av det. Det är i och för sig smart. Jag tänker alltid så här, jag kommer ramla på toppen, så blir jag alltid missnöjd när det går åt helvete. Och så här, jag vet inte om det är en bra eller dålig grej. Jag tror att det finns inga rätt eller fel. Det handlar bara om hur man hanterar det. Men det är för att så här, jag släpper 4-5 låtar om året. 10 på sin höjd. Men jag släpper en video om dagen. Så jag släpper en YouTube-video, då vet jag med mig. Jag vet på ett ungefär vart den kommer landa ofta. Men med låtar, det betyder så mycket. Det är så många månaders jobb och tanke och allting bakom. Så att det är väldigt många tillfällen jag både tvekar och är rädd. Hur upplever du att killar snackar om kroppsideal? Och har din storlek, alltså, på kroppen någonsin påverkat dig? Alltså ja, det är klart att man, typ om jag är på stranden, då är det inte alltid så jävla kul att ta av sig tröjan. Om det är snygga gäris i närheten. Vi jobbar ju i en väldigt utseendefixerad bransch. Men och jag vet att vissa kan liksom ha så här att de kan tycka att det är typ, alltså, jag har aldrig haft de här problemen som typ att, du vet, funka bland folk eller prata med det här sociala. Eller jag har aldrig känt så här, shit, här står jag ju fet. Nej. Alltså jag vet inte. Men generellt så vet jag ju hur utseendefixerad bransch det här är. Och världen överlag med sociala medier. Men jag vet också liksom att 99% av allt på Instagram är fake. Ja, men det där, alltså, du borde ge något tips ändå så här. Du vägde förut 140, du har gått ner, eller 130, nu har du gått ner, du börjar bli fitness. Vi började på 145. 145 kilo, nu är du fucking modell. Nej, jag har långt kvar. Ja, men du har ändå, du jobbar bra, men ändå, du måste ändå kunna ge tips. Alltså så här, jag har problem, alltså mannen, jag väger, jag vet inte, 75 kilo, och jag har till mig, när jag kollar mig i spegeln, jag känner mig fet ibland, och du vet så här, jag vet inte vad. Alltså det måste vara många där ute som tänker så här. Många tjejer där också som är, de är pinsmala, de kollar sig i spegeln, så är fortfarande så här, många ätstörningar, det är många som har problem. Ändå du är ändå så här, jag vet, du är fan den personen som mest, alltså, går med huvudet högst av alla fortfarande, trots så här att du varit lite överviktig, whatever, alltså där, det är ändå tungt. Alltså jag tror att mycket också handlar om, alltså, att man måste lära sig, alltså, att älska sig själv. Och vissa människor säger till mig så här, Anders, du har hybris. Och jag tror jag har en viss del av hybris. Men det är så här, jag tycker att jag är väldigt, väldigt bra, om inte bäst på det jag gör. Men jag tycker inte att jag är bättre än någon annan. Nej. Det är på samma sätt när jag gör YouTube-videos. Då försöker jag inte bli... Jag tävlar inte mot andra YouTubers. Jag tävlar bara mot mig själv. På samma sätt som när jag kollar mig själv i spegeln. Då vill jag ju bara... Jag vill ju bli en snyggare mig själv varje dag. En bättre version av mig själv. En snyggare version av mig själv varje dag. Istället för att bli snyggare än dig eller någon annan. Jag svär, du borde bli min psykolog. Det här är skitbra. Det här är fett bra tips, alltså. Jag svär. Men jag tror att så här, i slutet av dagen, även här, liksom så här, alltså, min storlek har ju påverkat mig, för att det, när jag har varit med i Fångarna på fortet, och deras största storlek sitter lite tajt. Eller det, och jag, typ när jag var med i Fångarna på fortet, och jag sa till folk, jag sa till dem i produktionen, jag vill inte behöva gå igenom någonstans där jag inte får plats. Nej. Såna grejer är ju inte kul. Nej. Och det är så här, och så det är klart att det har påverkat mig, men jag tycker inte, jag vet att det gör, oavsett vad du har för utseende, om du är stor, smal, liten, bred, lång, ditt utseende avgör ju inte vem du är som person. Exakt. På samma sätt som det, om du kan träffa den vackraste tjejen du har sett i ditt liv, sen spenderar du 5 minuter med henne och inser att hennes personlighet är inte din typ. Och då är hon inte snygg längre. På samma sätt som du kan träffa en person som du inte tycker är den vackraste personen du sett i ditt liv. Exakt. Du pratar med henne i 5 minuter och helt plötsligt är den vackraste du sett. Och det är samma sätt. Allt det där hör ihop, för att det handlar bara om hur man själv ser på sig. Och inte någon annan, tror jag. Snyggt. Ser du dig själv som en förebild? Eller vill du vara förebild? Jag gillar inte tanken av att vara en förebild. För att det betyder att jag måste tänka mig för. Exakt. Det betyder att varje... Allt jag gör spelar roll. Ja. Sen, men jag vill ju att folk ska kunna kolla på mig. Och bara, men han ser upp till. Ja. Han är min förebild.
Det är en grej bara, man kan, alltså grejen är att de som följer dig också, om man ser dig som förebild, du är det som du lever man ska följa. Det är inte så att du följer, kanske har någon annan du följer, eller alternativt har du någon annan du följer. Men det är så här, det finns egentligen ingen rätt och fel i den här grejen. För den här förebildsfrågan har många diskuterat med mig. För att jag kanske inte lever som ultimata Svensson-killen. Nej. Alltså jag har rökt, jag har druckit mycket och såna här grejer. Och samma sak, du kanske röker, jag vet inte om du röker längre, jag har ingen aning. Men whatever, alltså det är ju du. Alltså vill folk för det, alltså du, det är inte så här att folk behöver just göra de dåliga grejerna istället. Men alltså förstår du? Men jag tror så här, jag tror att du kan relatera till det här mycket också. Är att jag har ju inte valt att vara en förebild. Nej, precis. Jag har inte vaknat exakt en morgon och sagt folk ska kolla på mig och bli samma sak. Exakt, utan exakt. Jag är ju bara mig själv. Precis. Och ingen människa är perfekt. Nej. Det finns inte en käft som du följer, som jag följer. Nej. Det finns ingen som har 100% rent mjöl på sig. Så enkelt är det. Exakt. Det är så här, ja, jag gör vissa saker. Jag gillar att festa. Jag röker cigaretter. Jag är inte en bra förebild på vissa plan. Men samtidigt så finns det andra grejer som jag gör. Exakt. Som jag gör som är värda att följa. Precis. Och se upp till. Så jag tror att det är så här. Även om jag hoppas att jag folk, att jag är någons förebild. Ja, men och det, jag hoppas att jag kan förändra någons liv. Det är det som motiverar mig att göra YouTube-videos. Men men jag försöker att inte tänka på det. Nej. För att då kommer man ändra sig själv för att anpassa sig till exakt. Alltså du vet, när förebildsfrågan gör mig arg varje gång jag tänker på den. Alltså för det är så många som skriver, du är en förebild, varför står du och röker? Du är en förebild, varför dricker du? Du är en förebild, varför svär du? Du är en förebild, varför tatuerar du dig? Du är en snäll, det är jag. Ja. Och då, om folk ska följa, det är det precis som du. Alltså du gör det här och du gör det här. Du är DJ, du sitter med YouTube, du röker, jag vet inte vad. Men fortfarande i slutändan, det är inte så att du har dåliga värderingar i livet. Alltså, du har bra, du har fint hjärta, det borde styra. Men, alltså, men det har att göra med att så här, jag tror att folk kan glömma. Ja. Och det har lite att göra med nästa fråga som är om det finns något negativt med att bli känd. Ja. Och det är just det att folk, för mig så är det värsta med vad jag tycker jag, är ju att folk glömmer att man bara är människa. Exakt. Folk blir det, när man gör misstag så blir folk så jävla besvikna. Och när folk, det händer grejer runt om en och folk vet inte hela storyn, det, och folk bara antar och hoppar på en direkt och så här. Och det vet jag att du också har fått uppleva jättemycket. Och det är så här, det är ett lyxproblem i slutet av dagen. Så är det ju. För att vi vaknar varje morgon och gör det vi älskar och inspirerar folk och allt det. Mm. Men det är liksom, så att för att svara på frågan gällande förebild. Ja, jag ser mig själv som en förebild i vissa aspekter. Ja. Vissa delar av mitt liv. Ja. Men sen är inte jag perfekt. Det är ingen av oss som är det. Det är helt okej. Så ibland så är jag inte en förebild. Och det är helt okej också. Självklart. Och den här är ju lite hårdare, den här frågan. Och lite mer, vad ska man säga? Personlig. Ja, personlig. Men ja. Okej, okay. Din farsa, han gick bort för några år sedan. Och du har varit väldigt öppen med det. Och vad tycker du att, alltså hur tycker du responsen har varit? Alltså när jag fick en plattform att prata på, då blev det som den perfekta psykologen för mig. Att sen när det är någonting, typ så här efter jag var med i Mello nu i vintras. Då, det han fick inte se det. Och all min framgång fick inte han, har inte han fått se. Mm. Och typ det tyckte jag var asjobbigt. Och det pratade jag om i en YouTube-video. Och grät i video. Och för mig, för jag kommer ihåg att jag satt och tänkte på det här. Och mådde dåligt över det. Och då gjorde jag filmade en video och pratade om det. För att det slog mig att om det är någon som kan gå, som, för folk går igenom det här varje dag. Jag är inte ensam. Det är, folk dör. Alltså jag insåg ganska fort att det här är the circle of life, som man säger. Det är så här livet funkar. Och det är okej, och det är liksom, det är viktigt att våga prata om det. Och om jag kan prata om det så att någon kan relatera och må min, om en person kan må bättre av att höra mig prata om hur jag har det, då är det det viktigaste. Exakt. Det är det absolut, absolut viktigaste. Strångt. Och responsen har varit skitbra. Jag har världens bästa fans. De är jätteförstående och de liksom, jag får så mycket kärlek. Alltså, och inte bara i det fallet, utan allt jag pratar om känns som. Och det är kul. Jag tycker om att liksom prata om saker som inte alltid är roliga att prata om. Ja, det är nice när du öppnar det. Det är jävligt intressant. Jag hade inte, faktiskt, det är inte så att du går och pratar om det vanligtvis kanske, men det har varit jävligt, alltså jag har kollat på din YouTube mycket, alltså det är jävligt intressant när du pratar om såna grejer. Och det hjälper andra så här, när man kanske har det på ett annat sätt, alltså då ska man, alltså jag vet inte, det stärker en som person på riktigt, alltså när jag kollar på de här grejerna. Så cred till dig för den, bro. Okej,
Var det alltid självklart för dig att dela med dig till dina följare angående den här grejen? Alltså jag tror, ja, det tror jag. Inte bara den grejen, men typ så här, alla saker som typ så här, det har varit skuldsatt och hur jag tog mig ur det. Ja. Det är pinsamt. Jag, än idag, även om jag har pratat om det. Mm. Jag hade kronofogden uppe i arslet. Mm. Min mamma fick brev varje dag, varje vecka. Inkassokravet. Jag skäms så mycket över det. För att jag var där. Men jag har också tagit mig ur det. Och samma sak där. Jag är beredd att skämmas för det och låta folk veta det. Om det kan förändra en persons liv positivt. Mm, och jag får jättemycket DM som det här och just den videon. Och alla Lyxfällan-reaktioner pratar mycket om det. Att så här, det är, för det är så lätt att hamna i skuldträsket. Och det går att lösa det. På samma sätt som jag vet att min farsa är död. Och det är hemskt. Men det är också så livet funkar. Och man får inte ut någonting av att sitta och tycka synd om sig själv och vara ledsen. Mm. Då är det bättre att prata om det och få ut det. Mm. Och sen är alla olika. Det här det är ju bara hur jag ventilerar och hur jag hanterar alltså, tragedi. Mm. Och det är så det är. Okej, nästa fråga då. Vad är det som driver och motiverar dig? Alltså till att jobba eller YouTube, whatever, allt, hela ditt liv? Så här, hela min uppväxt så visste jag, det här är så sjukt. Jag och Valle bodde uppe i Farsta när vi var 15. Mm. När jag flyttade hemifrån. Och både jag och han också visste alltid att jag ska bli superstjärna. Vi visste inte hur, vi visste inte när, men vi visste om. Vi visste att det kommer hända. Kung är du. Och vi har jobbat med försäljning och då läser man mycket så här citat och quotes och så här. Och jag läste ett citat då som sa, om du har en plan B tappar du fokus från plan A. Så under mina 10 år när jag jobbade med försäljning, telefonförsäljning och företagande, så hade jag i mitt bakhuvud hela tiden att det här är bara temporärt. Jag visste inte hur, jag visste inte att det skulle bli på YouTube. Och så här, men jag visste hela tiden att, och den grejen driver mig jättemycket. Och också så här, att mycket handlar om att sätta ribban. Jag postar 3-7 videos i veckan. Och det är min, sjukt alltså. Och det är min standard. Ja, den är där riktigt sick. Men för mig, så jag har gjort det nu ganska länge. Jag har gjort 400 videos på min kanal. Så det är min standard. Så här, om du inte har tränat på ett tag och går till gymmet och så bestämmer du för att gå på löpbandet en timme. Om du bara gör det en vecka varje dag. När du går tillbaka dit och går en halvtimme, då kommer en halvtimme kännas så enkelt. För att du har gått en timme varje dag, en halvtimme ingenting. Du är van. På samma sätt så gillar jag att sätta ribban högt och standarden högt. För att om jag vet att så här, om jag bara gör 3-7 videos i veckan och aldrig slutar, då kommer det vara, det är där jag ligger. Det är så enkelt. Då blir det inte jobbigt. Om jag säger att jag bara hade gjort 3 videos i veckan, då hade 7 känts helt omöjligt. Men i och med att jag sätter en hög lägsta nivå, då blir det liksom att jag alltid, det är där jag ska vara. Det finns inget annat. Och det har jag liksom tatuerat i mitt bakhuvud. Inte fysiskt, utan nej, jag har liksom installerat det i min hjärna. Att det är, för det är det här som krävs för att komma dit jag vill komma. Och jag gör allt som krävs. Och det driver mig som fan att få liksom göra min grej och verkligen visa att ingenting är omöjligt. Det är därför jag lyckats, första gången i mitt liv, den här träningen, vi är inne på tredje eller fjärde månaden. Det är första gången i mitt liv jag har hållit så länge. Och det är för att jag har ett helt annat sätt att se på det nu. För att jag har inkluderat YouTube i det och jag gör videos om det. Bara en fråga, har du något slutmål? Alltså har du något mål med YouTube? Alltså där du känner dig klar, någonsin? Nej. Inte? Alltså så här, om jag skulle lyckas bli störst i Sverige. Ja. Då skulle jag förmodligen fortsätta gasa i Sverige men öppna en internationell kanal. Jag har tänkt på det länge också. Jag älskar ju teknologivideos. Det är några av mina absoluta favoriter. Vad teknologi, vad typ menar du? Så jag pratade om nya iPhone i den videon, gjorde en video om så här AirPods. Ja, jag vet, jag blev dunkad. Blev du det? Fuck den. Den där jävla AirPods. Jag visste inte att det var skit. Jag hade ingen aning. Ja, mannen. Jag har blivit dödad av de jävla Blackpods skiten alltså. Vad fan? Men den typen av videos älskar jag att göra. Men det är en väldigt smal. Det är en väldigt smal. Alltså, det finns inte bara en så stor publik för att göra tech-videos. Men internationellt så finns det mycket som helst. För det är du skulle kunna bli internationell. Alltså, du skulle ju döda. Alltså. Så min tanke är så småningom när jag har lite mer. När jag har lite mer struktur i min verksamhet och ett kontor, eller kolla på kontor och så här. Och inte sitter i mitt vardagsrum. Då, och lite mer rutiner och så här. Då är min tanke att jag ska göra det. Men jag vet inte, jag tror att slutmålet är ju bara bli den absolut bästa kreatören jag absolut kan bli.
Okej, okay, Anis. Sen kommer vi till frågan som alla undrar över. Är du gangsterrappare? Ja. Du är gangsterrappare? Nej, det är jag, jag tror jag skulle vara jävligt dålig gangster. Jag vet inte. Nej, det är jag inte. Men kul fråga. Du är ändå bland, alltså du känns, du gör allt. Du är ändå gangster, du är ändå lite gangster. Du kör ändå, du kör varenda grej. Du har varit inne på alla grejer och du har gjort alla grejer. Alltså alla med tung musik, alltså du har gjort pop, du med Erik Sade grejen, tung som fan, du gör ändå din rap grej. Alltså i och för sig rappar du den grejen också. Ja. Rappar, rappa, vad heter det ens? Rappa. Ja, whatever. Okej. Okay. Ja men okej, okay, så du anser inte vara en gangsterrappare. Svar, är du gangsterrappare? Nej, jag vet inte fan, kanske blir. Ska du göra låta? Vem fan är det som det är? Oh my. Men, fem snabba frågor. Han ska ställa fem snabba frågor, han vill ha fem snabba svar. Jalla. Jalla. Okej. Okay. Jalla, vi kör direkt. Okej. Okay. Sveriges bästa rappare just nu. Oj. Så snabbt. Vänta. Fem. Einar. Einar. Sveriges bästa artist just nu. Svensktalande eller international också? Sveriges bästa, Sverige, i Sverige. Jag ska tänka på vem jag lyssnar på. Time. Victor Lexell. Årets bästa låt. Oj. Jag måste. Fame, Daniel, lej. Årets bästa musikvideo. Designer, Antoine Lamix. En remix på, vadå? Designer. Nej, de har gjort en låt som heter Designer. Samir och Viktor. Samir eller Viktor. Okej, sorry. Samir eller Viktor. Du och jag har ju hängt med. Mohammed. Ja. Kung är du. Okej, okay, ska vi köra? Ja, vi ska freestyla. Kan du freestyla? Nej. Okay, jag freestylar. Du freestylar, jag ger dig ämnen. Okay. Enkelt. Vad ska jag på? Nelly Mann. Okej, ge mig fyra ämnen. Okej. Nu ska vi göra något nytt i den här freestyle-grejen. Ge mig fyra ämnen. Fyra ska ämnen. Ska jag försöka baka in dem. Okej. Okay. Nelly Mann. Ja. Samir Badran. Ja. iPhone 11. iPhone 11. Och Instagram. Instagram. I alla. Freestyle. Ämnena är Samir, Nelly Mann, iPhone 11, Instagram. Om man kollar på skärmen så här för att komma ihåg ämnena. Och det är det. Inget förskrivet. Bara äkta freestyle. Ja. För de säger att Samir, han är galen. Minns du när vi dabbade i Melodifestivalen? Och vi gick hela vägen, raka vägen till finalen. Uff. Men ändå står vi kvar här än idag, bror. Men vi vann inte hela skiten, nej bror, vi fick smisk. Och shoutout till din partner och kollega Viktor Frisk. Men ärligt talat, vem är han? Anniston och mina reppar Nelly Mann, bror. Jag är en känslig man, bror. Och så är det med han. Jag tror inte de förstår. Anis 20, rabattkod. Ärligt, vad har hänt? Använd min kod och får 20%. Ärligt, vad händer? Vad händer? Känns som jag inte har några vänner. Men jag har en rabattkod 20%, så jag är en influencer, bitch. Jag kan inte göra hela dagen, båda två eller själva. Och fett med pengar på mitt konto, därför jag har en iPhone 11. Bam. Det är dags för oss och ax. Min telefon kostar 20 lax. Jag tror att Apple har fett med flax. Det är dags för mig och ax. Och Instagram kan inte dölja det. Vi båda har 100 000 följare, bror, men vilket... Nej, jag svär, det är bra, det är skitbra, bro. Du mördaren. Vad var det där så här? Ge mig en sån här istället. Välkommen. Tack, bro. Chukra. Tack, bro. Så. Kungar du? Ajella. Gör ni så där hemma, eller? Kysser varandra. Jag gjorde min, nej, jag gjorde min farsa kanske. Eller, min, hans kompisar. De gör såhär onypet i kinden så här. De nyper sönder kinden. Okej, fuck it. Ey, fan vad tung du är, man. Det är det. Och det är där vi ska avrunda dagens video. Jag hoppas tycker det var kul och intressant. Tack så mycket, Nelly Mann, för en väldigt kul kampanj. Och jag kommer länka kampanjen i beskrivningen. Anis 20 för 20% rabatt. Och följ mig på Instagram med Anis Donomina. Följ Samir på @samirbadrans. Varför heter du inte @samirbadran? Det fanns inte. Någon jävla hade tagit det först. Kan du inte ringa Instagram? Vad sa du? Jag vill ha @anis. Är det så? Bara? Enkelt? Men det, finns, ingen, det finns inte. Nej, jag vet, vadå inte? Nej, det finns inte. Alltså, det finns inte på Instagram, men du kan fortfarande inte ta det. Nej. Ja, måste ringa någon som känner någon som känner någon. Prenumerera på kanalen, kolla Nelly Mann, kampanjen i beskrivningen. Kom ihåg att det är okej att känna saker. Och det är den. Tack för all kärlek, tack för all support. Tack för att du kom hit och gjorde mitt jobb lite. Tack, och vi ses, när vi ses. Motherfuckers, hej. Peace.